Tja, jag har lirat igenom Zelda, Link's Awakening, eller Link's Uppvaknande, som det faktiskt heter här. Detta är en svensk översatt version av ROM Raptor och paketerat fint av Ines borta på modda.se. Det här är faktiskt ett spel jag hade som kid också och lirade riktigt många timmar på gamla Gameboyen. Fast den svartvita versionen och inte den här DX-versionen som är i färg. Det handlar kort och gott om att Link drar iväg på en båttur och hamnar i oväder som sänker båten. Link åker i land på en ö som heter Kolint och får reda på att han måste samla ihop 8 instrument för att väcka vindfisken som kan hjälpa han av ön. Typ som man gör i alla Zelda-spel alltså. Kanske inte instrument, men man ska samla någonting i alla fall. Zelda är faktiskt inte alls med i det här ledet, men Mario, Luigi, Goombas, Kirby etc. är med och förgyller världen. Var det då roligt att spela igenom det här? Ja, det var riktigt jäkla roligt faktiskt. Borgarna, bossarna, itemsen och musiken är styrkan här. Jag älskar verkligen fjädern som gör att man kan hoppa och samtidigt kan använda svärdet som kan svinga ganska spammandes. Riktigt skönt. Jag älskar det verkligen. Frågan är dock, är det roligare än A Link to the Past? Nej, det är inte. Det saknar en sak som SNES Zelda har faktiskt. Och det är en roligare miljö utanför borgarna. Jag älskar ju episkt att gå runt i A Link to the Past och se bland annat den här blinkande tornet som finns någonstans högt upp i bergen. Jag fick alltid gåshud som barn när jag såg det. Tyckte det var ashäftigt. Ska ge ett betyg så får det faktiskt bara en 4 av 5. Och det är ju på grund av att utanför borgarna är det inte hela tiden jätteroligt. Och ska du få 5 av 5 i betyg, då ska jag ha roligt rätt igenom. Och det har jag inte riktigt med det här, men det är ju ett fruktansvärt bra spel. Så det, jag kan ju rekommendera det för alla att testa.